Vi ska nu ta och kika vidare på objektorientering och vi ska titta på någonting som heter superklasser. Så vi gör oss ett exempel som heter 13.2 superklass. Kopierar det där namnet för det kommer vi att behöva alldeles strax, känner jag på mig. Lägger till en ny tom fil som vi kallar för just superklass. Skriver det vanliga för att sparka igång den här. Och det jag vill göra här är en hund H. Det ska vara en ny hund. Jag gör mig en kanin K som ska vara en new kanin. Och jag gör mig en katt C som ska vara en ny katt. Där har vi den. Rättstavar också. Jag använder inbyggda hjälpen för att refaktorera det här och skapa mig en klass som heter hund. Jag hoppar tillbaka och refaktorerar även kaninen för att göra en klass av den där. Och jag tar och refaktorerar även katten för att göra en klass av katten. Så, nu har jag gjort hund, katt och kanin och de har alla superklasser på sig. Nu kan vi göra som så här att vi tänker efter hund, katt och kanin. De är ju ganska lika saker. Det är inte mycket som skiljer dem åt. Eller ja, det är ingen av dem som är gjord av järn till exempel. Alla tre är ju helt enkelt husdjur. Så vi kan väl ta och tänka oss som så att hund, katt och kanin, alla måste inte innehålla namn till exempel därför att de borde ha namn allihopa. Alla borde kanske inte ha vikt implementerat i sig. Vi borde kanske inte i hunden skriva private int vikt till exempel och get och set metoder för det där. Därför att alla husdjur har ju en vikt och alla husdjur har ett namn. Så det vi vill göra är en superklass. Vi ska prata om någonting som heter arv helt enkelt. Arv funkar på det sättet att vi kan göra oss en superklass. Vi kallar superklassen för husdjur till exempel. Jag gör så här, det går smidigast. Husdjur H. Där får vi upp refaktoreringen och kan göra en klass husdjur. Kan jag hoppa tillbaka och sudda bort det där. Jag behövde bara det för att snabbt kunna göra en sån här. Vi gör nu som så en superklass som innehåller saker och ting som vi antagligen vill ha i alla de andra klasserna. Till exempel så vill vi ha en private string namn därför att alla husdjur har väl ändå ett namn. Vi vill göra en annan privat variabel, private int vikt. Alla husdjur har ju en vikt. Och sen så kan vi göra get och set metoder för det här. Public int get vikt. Det finns andra sätt att göra get och set metoder på också, men den här funkar bra. Den här returnerar vikten. Vi gör även en public void set vikt där vi skickar in en ny vikt och vi säger att vikten är lika med det där som vi skickade in. Så, det var vikten det. Vi kan väl ta och snabbkopiera lite grann här för att få namn också. Get namn som då borde returnera en string. Och den ska returnera namnet. Och set namn som får ett strängnamn som vi tar och placerar där också. Namn är lika med en set vikt ska det vara här uppe. Get vikt, set vikt,
Get namn, set namn, så där. Nu har vi då gjort get och set metoder för namn och för vikt. Vi har gjort en superklass som vi kallar för husdjur. Hunden har ingenting och katten har ingenting. Om vi nu säger att till exempel h.setvikt, det finns ju ingenting som heter setvikt, och det är nu vi kommer till själva arvet. Hunden H är lika med new hund. För att berätta att hunden H ska ärva ifrån husdjur så skriver vi på det här sättet. Hund H : husdjur. Ingen så. Hund H : husdjur. Så där skriver vi. Det här betyder det att hunden H, eller rätt sagt hunden, ärver ifrån husdjur. Husdjuret är superklassen som vi har. Om vi tar och kikar på hur det där ser ut. Förberett en liten grej här. Där har vi den. Arv fungerar på det sättet att vi har hunden, katten och kaninen. Alla de här tre har ett namn. Det var det vi hade med från början. Så det här namnet ligger med i varje kopia. I varje hund så finns det ett namn och så vidare. Det vi vill skapa oss här är en superklass. Superklassen husdjur som då har en vikt. Alla de här hunden, katten och kaninen ärver ifrån husdjuret. Det betyder ungefär det att vikt som finns i husdjur finns även i hunden, det finns även i katten och det finns även i kaninen. Alla egenskaper och attribut som finns i våran superklass husdjur kommer att ärvas ner till alla de som ärver ifrån det här. Så alla saker som vi skriver upp i husdjuret kommer även att existera i alla klasser som husdjuret ärver ifrån. Det här sparar väldigt mycket kodtid, vill jag lova. Och allt vi behöver göra är att säga att hunden : husdjur betyder att hunden ärver ifrån husdjuret. Om vi gör samma sak med kaninen, det vill säga kaninen ärver ifrån husdjur på det där sättet. Och katten, även den, ärver ifrån husdjur. Så finns allting tillgängligt. Allt som finns i husdjur finns även i katten. Vi har en superklass helt enkelt. Så vi har superklassen som hanterar namn och vikt. Så jag skulle nu här kunna säga att h.setnamn Fido. Jag kan säga h.setvikt. Vad väger en hund? 5 kilo. 7 kilo, vad vet jag. Nej, mer. 18 kilo väger någon säkert. På det sättet så kan jag då sätta namn och vikt på hunden Fido. Jag kan göra samma sak med kaninen. K.setnamn. Kaninen får heta Bambi återigen. K.setvikt. Kaninen får väga 2 kilo. Och jag kan sätta att katten.setnamn ska vara Misse och katten får väga k.setvik, den får väga 7 kilo. Observera nu att vi har sett namn, sett vikt och vi säger det på hunden Fido. Vi tar och skriver ut det här, det blir nästan tydligare då. Hunden något har vikten något annat. Och då skriver vi ut, vi kan kopiera den här raden förresten, så skriver vi ut de alla tre. Hunden, kaninen och katten. Hunden får vi reda på h.getName, vad han heter, och h.getVikt för att få reda på den väger.
Och på samma sätt så har vi k.getNamn och k.getVikt. c.getNamn och c.get. GetVikt, nu ska vi se, jag har säkert bommat lite grejer. Nej, det har jag kanske inte. Så, vi tar och provar det här med superklasser. Hunden Fido har vikten 18, kaninen Bambi har vikten 2 och katten Misse har vikten 7. Jättebra, vi får nästan skriva in kilo också så att ingen tror att det är gram eller vad det är. Vi har här använt helt enkelt en superklass för att göra det här. Vi har våran superklass husdjur som har namn och vikt. Och de här djuren som vi har, de ärver egenskaper ifrån det där. Men låt oss säga att det är någonting som är speciellt med den här. Låt oss säga att hunden ska kunna låta public ge ljud exempelvis. Den får returnera en string och den funktionen får heta ge ljud. Och då kan vi skriva ut hunden skäller. Vi kan göra samma eller i alla fall liknande funktioner i de andra. När kaninen låter så hörs det, ja, kaninen låter bara när den är rädd, om jag inte minns fel. Och katten. Katten mjauar. Så där. Nu har katten, kaninen och hunden lite egenskaper också. Låt oss säga att vi vill ge något annat än ge ljud. Låt oss säga att vi vill ha en, ja, vad är speciellt med de här? Kaninen kan idissla till exempel, säger vi. Låt oss säga att en kanin kan idissla. Idissla. Jag känner redan nu att det här är ett ord som jag inte stavar fantastiskt bra till. Jag vet inte ens om det är rätt eller inte. Vi säger i alla fall att kaninen tuggar som bara den. Det här är i alla fall en funktion som bara finns i kaninen. Om vi nu vill säga åt vår superklass att vi får se, vad har vi? Ge ljud kan vi säga till någon. Vi säger helt enkelt till exempel h.ge ljud. Och sen så kan vi säga k.ge ljud. Och slutligen c.ge ljud. Kan vi se vad som händer av det där när vi har bett de här olika att ge ljud ifrån sig. Nej, det ska vara en void där. Den returnerar ju ingenting. Antar att jag har gjort samma sak på de andra. Ge ljud, jajamensan. Och katten ska också vara en void på såklart. Så där. Där, här har vi vikterna på dem. Vi har satt namn och vikterna på dem. Och sen så säger vi åt våra djur att ge ljud ifrån sig. Vi säger åt djuren att ge lite ljud ifrån sig. Och då låter det på det där sättet. Hunden skäller, kaninen låter när den är rädd och katten mjauar. Om jag inte minns helt fel så sa vi till att kaninen kan idissla. Så vi testar väl det där också. k.idissla. Sparar och kör det där. Vi ser slutligen att kaninen tuggar som bara den. Om vi exempelvis vill att hunden ska idissla. k.idissla. Ni ser, det finns ingen. Den medlemmen, den här
kan idissla grejen. Den är bara till för kaninen. Så kaninen kan idissla och ge ljud. Hunden kan ge ljud. Hunden, katten och kaninen ärver ifrån husdjur. Så även om det i hunden inte står något om vikt eller sånt där. Så eftersom husdjuret har namn och vikt och hunden ärver ifrån husdjuret, så får husdjuret automatiskt dela med sig av alla egenskaper till hund. Om vi skulle till exempel sätta en i husdjuret, ge en funktion som har med någonting att göra, så kommer den funktionen också att finnas i alla de här. Men allting som vi deklarerar i varje separat hund, kanin eller katt finns ju naturligtvis bara i just den klassen där den är deklarerad. Så det där var ett litet snabbt exempel på vad vi kan göra med objektorientering också.